Kristus, låt oss vara vittnen för din uppståndelse. Låt oss våga förlåta och älska. Hjälp oss att ha hopp och motståndskraft mot mörkret. Lär oss att lita på din makt och seger över döden och bära till andra budskapet om din kärlek. Ett ljus tänder vi som får bära alla de böner som vi riktar till dig, Gud. Amen.